Men här är min första isbjörn. Mm. Från London 86. Mm-hmm. I alabaster och marmor. Åh, vad fint. Var den första du köpte? Det var första jag köpte på Chelsea Art Fair i London. Mm. Och då tänkte jag, det ska jag samla på. Det här var ju jättemånga. Varför samlar du på isbjörn? För att de är vackra och farliga. Och det var liksom ett epitet som jag gärna hade satt på mig själv. Jaha! Men så märkte jag att det stämde inte så bra. Den där är ganska grym också. Stackars säl. Ja. Och sen, ja, här. Där är då recepthyllan. Där var recept. Nej, vad kul!